Välkommen till Morningstar. En solig fin dag idag. Vi är på väg ut till bilen med Noah. Kolla här. Vet Noah, han sitter ju i rullstol, va? Tjena. Här. Tjena Noah. Han fixar in en sån. Men det är så här att för att få in rullstolen då i bagaget på hans bil så kommer här en robot. Kolla här ska du se. Det är lite coolt faktiskt. Den åker ut så här. Ser du? Nu ska vi se, sen åker den fram till honom där. Se. Så går den upp och så går den ner och så går den hit och så går den dit. För eftersom Noah sitter i rullstol så kan ju inte han köra iväg den själv in i bagaget, va? Utan då måste han ha hjälp utav roboten. Det är bra. Så funkar det. Och så är det ju med oss också när det gäller våra kristna liv. Att det är många saker som vi behöver hjälp med. Och då får vi hjälp av den helige ande. Den helige ande kallar man ju för hjälparen. Det är lite smart, va? Och ska jag säga nu? Ska du få säga här? Nu tar Noah det sista. Nu har han hoppat in i bilen. Och så ska vi se här hur han får till det. Tar han bort, fäller ner ryggstödet. Yes. Så. Och sen spänner han fast ryggstödet så att det inte ska åka upp, för då fastnar det. Så. Sen ska den i ett hack där. Så lyfter han i den sista där. Så. Och nu. Nu börjar showen. Yes. Nu bara trycka på en knapp där. Och kolla. Rullstolen ger sig iväg. Och åker in och gör det som Noah inte kan. Alltså sätta in rullstolen själv. Och det betyder ju att när vi gör saker i våra kristna liv som vi inte kan, då kan en helig ande hjälpa oss. Till exempel att förstå vad Bibeln säger. Det är mycket som står där som vi inte begriper. Men med hjälp av den helige ande, då kan vi minsann förstå. Kommer du ihåg när de första lärjungarna fick i helig ande, då brann det i huvudet på dem. Det var en sån här eldslåga i huvudet. Och då kunde de tala en massa olika språk som de egentligen inte kunde. Men den helige ande hjälpte dem med det. Och det var ju för att så många som möjligt skulle få höra om vem Jesus är. Kolla, nu ska vi se något färdigt här. Snart är stolen på plats i bilen. Och då stängs också luckan. Det är lite smart det där faktiskt. Det vi inte kan själva får vi hjälp av den helige ande med. Det är bra. Ha nu en bra dag. Ses imorgon. Hej då.